Alltså du är min förebild, jag dör så mycket för dig. Det är lite pirrigt bara. Ja, det gör ni det! Det är fan, jag är det! Hej allihopa! Bettina vid kanalen här, ni kollar på kändis-tv. Idag så är vi på Ellegalan och vi ska prata med alla Sveriges absolut coolaste kändisar. Det här får ni inte missa! Är ditt absolut bästa relevantavtänk? Använd ett par skor som du kan gå bra i, som inte är ett par nyinköpta skor. Det är ett nybörjarmisstag. Ja, men alltså det viktiga är ju att välja liksom en klänning och någonting att ha på sig som är speglar ens personlighet och som är man trivs i. Det här är liksom någonting som jag känner idag verkligen något som symboliserar mig. Det är en gång om året. Då kan man ha lite kul. Har man kul på röd matta? Man ler och man har det här är ju, saker. Det här är ju inte du så dumt. Vad kan man göra fel här, eller? Först och främst undrar jag, vad har du på dig? En klänning. Nej, jag ska. Från Anna Holtblad. Den är guld, den är lång, den är glittrig. Gud, vad tjusig. Tack. Jag har på mig H&M, Charlotte Olympia, Louboutin. Jag har en kavaj och, eller vad heter det? Tuxedo från Rag & Bone i någon typ av sidenmaterial. Och sen har jag låtit mig inspireras av Madonna när det kommer till liksom, make och hår. Du, jag vill ju höra allt om din klänning. Ja, det är, vad vill du veta? Det är silikon, det är nita, det är sidenjacquard, det är sammet och det är Vilja som är designen. Jag har på mig Stephen Kay heter det här. Ja. Yes, och jag har Galia Lahav. Alltså jag ska alltid så uttala det rätt, jag bara. Alltså jag älskar dig ännu mer för att vi fick sjunga tusen natt tillsammans. Väcker mina känslor varje tidig gryningsmorgon. Jag älskar dig. Nej, alltså du är min förebild. Jag dör så mycket för dig. Alla min familj älskar dig. Oh my god, älskar du familjen Wahlgren? Det känner jag igen. Ja, jag älskade dig för det. Nej! Jo. Jag tycker att du är grym. Du var glad. Tack. Ja. Ja. Jag har en nästan allt från Rosenborn och så skor från Tom Ford. Och jag har en klänning från Stella McCarty, skor från ESL och en väska från Hermès. Jag har på mig en custom made recycled Levi's jacka, kjol som har blivit en klänning. Och allt det här fantastiska, skor, bälte, hela den här klänningen är från en kompis till mig som heter Sebastian Hammarberg som har gjort den. Idag har jag på mig en klänning som Ida Lanto har sytt. Det är Sara Biderman som är stylist som har hjälpt mig. Den är skön, den är ganska kroppsnära, jag lyfter fram mina former, jag är ganska kurvig. Och jag tycker inte att vi som är kurviga och inte är raka och platta och långa och slanka, vi behöver inte liksom dölja det utan vi kan bara lyfta fram det istället. Så det är det jag så här, det är mitt statement ikväll. Men ska man liksom våga satsa eller ska man hålla sig till det man är bekväm i för att känna sig som bäst på röda mattan? En kväll som det här är det väldigt kul att verkligen satsa och gå all in. Det gör inget om man inte kan lyfta armarna, det är okej. Okay. Jag kan inte andas men det är lugnt, det ser bra ut i alla fall. Förlåt, jag har så här tutt kort känns det som. Hur många röda mattan har du gått på nu på tiden då? Det är första gången. Är det första? Hur känns det? Underbart. Är du nervös? Nej. Det är lite pirrigt bara. Men ja, jag vill göra det mer gången. Men hur förbereder du dig inför röda mattan? Jag dricker champagne och hänger med massa kompisar. Men jag tror det är så här, grunda med en bra liksom, frukost och lunch. Drick mycket vatten så att du verkligen står dig hela kvällen. Man kanske inte ska vara berusad. Det är jättedålig idé tror jag. Om man har på sig sånt här så ska man gå på toaletten innan. Jag är jätteglad att det finns människor som vill hjälpa mig med kläder och smink. För att annars skulle jag väl gå hit i jeans och liksom osminkad. Eller mjukisbrallor om jag ska vara helt ärlig. Det är min favorit outfit. Vi vill veta, vem har vi med då? Isa. Hej! Är det lite kärlek i luften? Vad säger du? Mellan oss två? Ja. Tyvärr inte, jag har en pojk. Ja. Men vet du, finns det några här som kanske inte har gått ut än med att de är något mer än vänner? Vad är stora skillnaden på en internationell red carpet och på svenska rödmattorna? Inte så jättestor, jag skulle bara säga att den är i vissa fall lite större.
alltså längre. Men annars så är det ganska likadant. Jag menar, här är folk otroligt glamorösa med långa fina klänningar. Det är glitter och det är glamour. Massa ljus och kameror och fotografer. Så det är väldigt exakt. Men då får man fråga, vad kostar din klänning? Det kostar nu över 250 000.